Pickles spelar upp på Forsberg. Bryts. Vimsa kommer ut till kanten. Thimstrand, mittback som spelar inlägg och det blir hörna.
Ganska schysst duell, men domaren står bättre placerad. Marika Bäck in med bollen i mitten. Där kan det undan ifrån SFF tillbaka och nytt inlägg. Där. Linnea Engström. Och blott inkast. Rätt så bra vändning pressas ändå av Sundsvalls Melinby. Sen tappar man bollen i nästa läge, BK30. Då kan det komma en farlig omställning för Sundsvall. Pinsa med bra fart har spelalternativ centralt och så kommer hon ju i sista sekund. Får en ny möjlighet att lyfta in i BK30 straffområde. Ja, den är riktigt bra. Nick i ribban! Oj, oj, oj.